Jag är steril och kommer förbli steril resten av mitt liv. Staten erkänner att så här, det här var fel. Vi har begått ett övergrepp på er, på dig. Och det vill vi be om ursäkt för. Att säga att du får inte den vård du söker för om inte du steriliserar dig, det är ju att tvinga någon. Hota, utpressning, alla synonymer du kan tänka dig. Liksom. Jag var 17 år gammal när jag började min könskorrigering och jag blev tvångssteriliserad när jag fick min operation. Jag försökte spara mina könsceller i Danmark, men jag var så pass ung. Och jag hade helst velat vänta med underlivskirurgin ett tag till och bestämma mig 100% att jag tyckte det var rätt väg. Och då hade jag kunnat fortsätta att leva som någon slags levande död, så att säga. Och jag hade inte blivit respekterad som man. Staten hade ju inte sett att jag fanns. Staten hade trott att jag var kvinna. Så de skulle inte ha sett mig. Men det går inte att leva så. Jag vet inte hur många kommentarer jag har fått om att så här, men det är inte du. Eller vadå, är du tjej egentligen? Det blev så pass jobbigt så att det här upptog hela min tankeverksamhet. När jag såg ut som en tjej då och passerade som en tjej. Så att det kändes väldigt awkward för mig och det kostade pengar också, för jag var väldigt nära att göra det. För jag ville ju ha barn. Det här med det har aldrig känts viktigt för mig att vara biologisk förälder. Däremot så har jag sedan jag var väldigt ung, tidig tonår. Till slut så tänkte jag att jag förlitar mig på liksom, teknologin i framtiden kommer kanske göra att jag kan ha barn. Så jag tänkte bara, ja, men jag får väl ta och liksom anpassa mig till lagen för att jag får inte lov att ha barn. Varför ska det vara så? Varför ska jag inte kunna leva med den kropp som jag har idag och spermier som jag hade förr? Som, jag menar, det är ju en jätteenkel process att frysa ner dem, plocka fram dem när det är dags och bara köra. Det var det var. Det var tvångskastrering, tvångsoperation. Det kan jag fortfarande bli jävligt förbannad på faktiskt. Det kan ju inte göras ogjort. Det enda man kan göra, alltså, det är ju att be om ursäkt. På frågan ifall att jag känner att jag hade ett val så svarar jag blankt nej. Jag hade inte ett val.